På Campus Flemingsberg finns flera olika lunchställen att välja mellan. Vilket alternativ är egentligen bäst? Vi tänkte fråga vad studenterna själva tycker. Vilket tycker du är det bästa lunchstället på campus? Arom. Varför det? Det är bra pris samt att bra atmosfär och personalen är så snälla mot oss. Jag skulle säga kaféet här nere. De har väldigt trevlig personal. Det är roliga att prata med. Annars brukar jag typ bara köpa kaffe. Jag äter i princip aldrig lunch här. Så du brukar ta med dig egen mat och värma här? Ja, om jag kommer ihåg att göra matlåda dagen innan. Jag äter inte så ofta, jag brukar ta med mig egen mat. Vilket tycker du är det bästa lunchstället på campus? Jag tycker att de har jättebra mat i Arom där inne. De har typ så här olika varianter och olika saker, så det är ganska gott att äta där. Jag tycker att alla ställen har sina förtjänster. Men det ställe jag går till ofta är lunchrestaurangen här nere. Jag vet inte vad den heter, men det är väl den som är liksom lyxstället så att säga. Här på Allé 11 faktiskt, eller matmakarna. Varför tycker du det? Godast mat, lite dyrare men inte lika mycket folk heller. Om plånboken inte får tala så går jag dit. Många olika svar, men det verkar i alla fall som att det finns någonting för alla.